Hej och välkomna till en ny vlogg på kanalen. Klockan är 10. Jag ska köra till en arbetsintervju. Ska vara om 45 minuter, det tar 22 minuter att köra dit. Jag kanske kör fel och sånt, så man vet aldrig. Fy fan vad länge sedan det var jag körde bil. Jag glömde bort hur man gör. Nu är jag hemma. Hos mina misar. Jag vet inte var Siri är. Där är Siri. Hej! Alltså jag har sån träningsvärk. Så jag håller fram på att dö här alltså. Nu är jag hemma igen. Efter att ha varit och gjort pass. Jag har hämtat ut ett paket också, för jag har beställt en sminkförvaring från Coco Panda. Och nej, han låg en kniv i din lilla galning. Det här är tydligen väldigt spännande. Oj. Ska du hjälpa mig, Siri? Tack. Jag tänkte faktiskt fixa här nu. Jag har ju fått denna. Så jag ska torka av bordet här. Jag tänker att jag sätter mina stora paletter här bak. Jag har ju några stycken. Så, nu har jag i alla fall några av mina paletter framme. Så jag får lite mer plats, för att jag har lite dåligt med plats i mina shorts där. Sen de jag använder just nu har jag här. Nu är det bus. Innan hoppade Selma och landade på Siri. Ja, som där. Oj, oj, oj. Det är så jävla far på Selma. Ja, oj, oj, vad du är duktig på att hoppa över lådan, Siri. Hej, jag typ precis gått upp. Vaknar jättesent nu på tiden. Sen vi ställde om klockan. Så ja, klockan är 9:30 nu. Jag tror att jag ska använda denna i alla fall. Blåser så jävla kallt. Lär på mig. Jag har inte haft en bra vecka, om man säger så. Nej, men alltså jag har haft en skitvecka denna veckan. Har inte vloggat någonting överhuvudtaget, fast att jag skulle göra det och behöver göra det för att jag ska kunna hinna med mitt uppladdningsschema. Ja, alltså. Jag var på en arbetsintervju denna veckan som kändes jättebra. Jag hoppas verkligen att jag får det jobbet. Även fast det liksom bara var typ en deltidstjänst och typ vid behov, så kändes det ändå väldigt bra. Det var väldigt mycket mindre betalt än vad jag är van vid, för att jag har, alltså jag har ändå tjänat bra de senaste typ 2-3 åren. Men det kändes liksom bra. Det kändes som ett bra ställe, som en trevlig arbetsplats. Så jag hoppas verkligen på det. Och sen så fick jag även reda på från ett annat jobb som jag varit på intervju på. Eller va? Som jag var på en intervju. Att jag inte fick det jobbet. Men alltså jag visste typ det innan, för att när jag var där, då var det så att man var tvungen att ha viss antal referenser, och de här referenserna fick bara vara en chef man har haft. Och jag liksom bara, ja, men det har inte jag. Och när jag var på intervjun så sa jag ju det, att ja, men det har jag inte. Men så samtidigt så var det typ ganska skönt ändå, för att det verkade inte vara en jättetrevlig arbetsplats. De ställde, jag vet inte, lite skeva frågor under intervjun. Ja, men typ så här med en fråga var typ hur skulle ställa dig om någon av dem som typ har jobbat här länge typ skulle trakassera dig eller så här.
Nej, men typ var på dig och sånt. Och då kände jag bara, men alltså om ni... Okej, okay, man kan hålla på med varandra på jobb och sånt, man fattar det. Men liksom, om ni har den miljön på er arbetsplats så kanske det är någonting man kanske inte vill skryta om. Någonting man kanske ska försöka jobba bort. Men jag sa bara typ att jag skulle sagt till den personen att inte göra så. Och jag vet inte, de verkar inte riktigt gilla mitt svar när det kom till det. Det var väldigt konstigt bara. Kan jag tycka. Och liksom jag själv som faktiskt har blivit trakasserad på riktigt på en arbetsplats. Liksom bara, varför vill ni ha det så här? Sen när jag frågade en väldigt normal fråga kan jag tycka. Bara lönen va? Så vill de typ inte svara på det och bara, ja men du får läsa kollektivavtalet. Man bara, man, alltså bara säg det. Och liksom de tittade på mig precis som att det var världens konstigaste fråga. Men det tycker jag inte det är, särskilt inte om man, ja men alltså det är väl väldigt väsentligt. Vad lönen är på en arbetsplats. Liksom om jag har ett jobb innan och typ vill byta. Alltså då kommer jag ju inte byta till ett jobb med sämre betalt. Man vill ju veta vad lönen är i förväg. Nej, men så när jag fick det beskedet om att de bara, nej men vi är inte intresserade, så kände jag ju liksom mest att bara puff. För att om det hade varit så att jag hade fått det, då hade jag ju tackat nej. Eller hade jag ju tackat ja, för att jag kan ju inte direkt tacka nej till ett jobb. Så det var ju ganska skönt att de sa nej och jag slipper var på en sådan arbetsplats. För det är inte det trevligaste. Jag känner att jag har fått ganska mycket. Att jag har fått nog med det liksom. Och jag är typ ärrad för livet. För vad jag har fått utstå på andra arbetsplatser. Så det känns jättekul och så här. Mm. Det är liksom en väldigt stor del till att jag mår väldigt dåligt just nu. Alltså jag har haft en jättedålig vecka. Ja, det har inte varit så kul. Och jag känner mig väldigt stressad just nu eftersom jag inte har lyckats vlogga och inte lyckats få ihop tillräckligt mycket material för att lägga upp så mycket som jag hade tänkt. Och ska ju lägga upp en video varje dag nästa vecka och jag känner mest bara, hur fan ska jag få ihop detta? För så som jag hade planerat innan så, nej. Alltså jag förstör min sminkning bara hela tiden. Nej, men så som jag hade planerat innan så var det liksom inget problem. Men nu har det ju kommit väldigt mycket i vägen och det har blivit skit. Jag vet inte helt hur jag ska hinna det nu. Men jag ska försöka få ihop det i alla fall. För om ni inte vet det så brukar jag vlogga 2 dagar i rad. För att jag ska få ihop tillräckligt mycket material. Till liksom en intressant vlogg som är typ 20 minuter lång. Men just nu har jag bara en dag på mig. Och det är idag. Så ja, alltså jag är lite stressad över det. Och sen, alltså allting har fan gått emot mig idag. Min kamera kluddar. Allting blir bara skit. Så det känns som hela denna veckan bara är skit helt ärligt. Men jag fyller år på söndag. Fyller 22, var helt övertygad om att jag fyllde 21. Så blev jag ganska chockad när jag fick reda på att det var 22. Jag har ingenting planerat på min födelsedag. Imorgon på lördag så kommer mina föräldrar hit. Så ska jag ha ett litet kalas för mig. Egentligen så skulle jag bjuda in mormor och morfar och farmor och farfar. Så de skulle få komma hit och ja, men titta på lägenheten och så. Men det funkar ju inte. Jag kan ju inte träffa dem just nu. Så det blir ingenting med det. Och sen på söndag när jag fyller år har jag ingenting planerat. Jag har inte önskat mig någonting. Ja. Så ser det. Jag och Sebbe fyller år. Med en veckas mellanrum. Så vi skulle egentligen. Jag bokade det för jättelänge sedan. Alltså jag bokade i typ november. Alltså vi skulle åka till Falkenberg strandbad. Men det har jag ju fått avboka eftersom ingen har ett jobb och vi har inga pengar. Så det har ju varit lite oansvarigt att åka dit. Det är avbokat och blir inte av. Så det skulle vi egentligen ha gjort den 25. Men vi ska ha, vad gör du Siri? Vi ska ha inflyttningsfest och typ
födelsedagsfest då istället. Så det blir någonting litet i alla fall. Med de närmsta vänner. Hej San Sebastian. Det här är ju mys ju. Jo, men har ju två mysar. Men vet du vad som är jätteviktigt? Vad är det? Det är att när man blir arg. Då slår man sin sambo. Nej, då ska man försöka att inte agera på det. Okej, du ska försöka vara glad. Okej, då går saker bättre också. För när du blir arg typ nu och kameran åker till backen. Så, jag vet inte, Sebbe kommer sina visdomsord. Men jag vet inte. Men i födelsedag i alla fall, inget planerat. Och ja, jag känner väl mest att det är väl ingenting att fira egentligen, att man fyller år. Synd om Sebbe boy som behöver stå ut med alla mina olika humör på en dag. Jag behöver ta hand om resten av tvätten och sen disken, och sen så behöver jag städa. Och det ska jag göra, och sen så behöver jag gå och köpa grädde. Jag vet inte om Sebbe kanske vill följa med och göra det. Men just nu håller han på med skolarbete, så han får bli klar med det först. För jag tänker att vi kanske, oj, det blir helt svart där. Jag tänker att vi kanske ska panta. Jag ska sminka färdigt mig i alla fall. Ta lite bilder till min Instagram. För varje gång jag sminkar mig så försöker jag lägga upp en bild på min story och visa vad jag har gjort liksom. Alltså den här rogen, alltså jag kan inte. Jag kan inte leva utan den. Jävla bra. Och den blir så fin. För mina bilder som jag lägger upp på min story med mitt smink så använder jag alltid mobilen till att ta fotorna. För att det är snabbast och lättast när jag liksom vill få upp det. Denna foundationen är inte så nice. Den ser inte så jättebra ut på huden faktiskt. Jag håller på att fylla diskmaskinen för vi har ganska mycket disk. Så vi kommer behöva köra några runder idag. Jag håller på att värma tomatsoppa och så har jag lagt i såna här små pastabitar. Vi egentligen har ett gott bakat bröd till. Men gästerna har varit slut i varenda butik vi har varit. Så ja, vi har inte kunnat baka något bröd. Så jag ska rosta två rostmackor och ha till. My pillow, I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Hello, Selma. Hey. Hon tycker nog att våra skor luktar gott. Ligger där och rullar sig. Nu ska jag göra tårta. Jag drar inte upp. Så jag har denna. Det kommer bara bli en liten tårta. Men vi är ju inte så många så. Shit samma. Men det är ju tre lager. Ja, men. Det är väl en normal tårta? Nej, för om jag hade gjort en bra tårta hade jag använt två förpackningar jag byggt. Men vem orkar äta en sån tårtbit, Tova? Du. Ja, men förutom mig. Ska man göra tårta ska man ju göra det ordentligt. Ja, vad skitigt här är. Det ska egentligen vara ananaskross. Men detta är bitar. Men det får funka ändå. Så öppnar en sån här. Sen så häller jag. Vad gör mamma? Saften. På. Så blir det lite saftigare. Sen. Här i har jag ananasen. Så kommer jag lägga i grädde. Jag vet inte hur mycket, typ så. Blanda runt detta. Oj, jag tar lite socker. Okej.
häller på så här. Det kanske blir gott. Jag vet inte. Prear jag ut detta på tårtan. Detta är liksom det nedersta lagret. Och så lägger jag på denna. Och sen jordgubbssylt. Ganska mycket. Så detta är ju en väldigt simpel tårta man kan göra. Och sen så sätter jag på toppen. Så är tårtan klar. Sen imorgon så kommer jag klä den här med grädde. Men den här ska få stå i kylskåpet över natten. Så att den får suga åt sig allt. Så att den inte är så torr. Gud vad jag är trött. Nu ska jag faktiskt... jag ska tvätta av mitt smink. För jag tänkte spela in en video till Instagram. En sminkvideo. Sen så tänkte jag spela in en video till min andra YouTube-kanal. Lite senare idag så ska jag fortsätta med städningen. Jag ska egentligen bara liksom dammsuga och torka golven. För jag har redan städat här inne på toaletten och disken är typ helt färdig nu snart. Vi städade här en dag så det har ju liksom inte hunnit bli så skitigt här. Jag köpte faktiskt en ny ansiktskräm när jag var på apoteket. För att min är alldeles strax slut. Och den jag har är från Skin City. Den är ganska dyr. Så jag bara, ja men jag köper en billigare variant. Så denna gången köpte jag Cetaphil's Daily Facial Moisturizer. För normal till oily skin. Och sen den från Skin City har jag varit lite så här, alltså. Jag har känt mig lite torr. Efter att jag använt den. Så det känns inte som att den är tillräckligt återfuktande för mig. Så jag ville prova någonting nytt. Vad gör du? Varför ska du stå där och vara läskig? Jag tycker det är roligt. Vad filmar du tar med sminket? Jag vet inte. Var det roligt? Jättekul. Du tyckte det, du skrattade ju. Nej. Sluta att skratta då. Du är ju sjuk i huvudet. Försvin. Så, nu har jag använt upp den här Olle Henriksen rengöringen. Så nu ska jag bara lägga lite hyaluronsyra och fuktkräm. Så att jag har en återfuktad bas till mitt smink. Så, nu är jag färdig med sminkvideo och en annan video. Jag kom ju på det nu att jag hade ju tänkt att jag skulle tvätta håret idag. Det hade jag glömt bort. Så det hade jag behövt göra typ nu. Och sen så tror jag att jag ska sätta mig i sängen med eller i soffan med datorn och försöka redigera en video. Så det är klart i alla fall. Jag tror vloggen som ska upp nästa vecka behövs redigeras. Men vad det jag skulle säga. Nej men när ni ser den här videon så är vi på den här veckan som jag pratar om. Men nästa vecka som är veckan som ni tittar på just nu. Så ska det upp en video varje dag. Och när jag planerade detta så skulle jag liksom redan vara färdig med allting till den veckan nu. Så att allting skulle vara uppladdat och klart. Så att jag bara skulle kunna spela in saker den veckan. Och inte behöva redigera så mycket. Men ja, som jag berättade innan så har det inte gått enligt plan. Det var väldigt dumt att jag tvättade ansiktet innan jag duschade. Jag brukar alltid göra det efteråt för man får typ schampo och balsam i ansiktet. Det är inte så nice. Det vill man gärna tvätta bort. För det var dumt. Jag vill tvätta ansiktet en gång till när jag kommer ut från duschen helt enkelt. Mitt hår är torrt och fönat och stylat. Jag ska lägga i lite olja i det bara. Usch vad äckligt du har bajsat, Siri. Luktar jätteäckligt. Nu har hon nog bajs i gumpan. Får jag gå och kolla henne. Siri! Bajsmejsa. Sebbe! När är du klar? Va? När är du klar? Ett minut. För Siri har jättemycket bajs. Ja.
försöka tvätta dig. Din lilla bajsmisse. Sebbe kom in, hjälpte mig. Springa tillbaka till sin spel där han sitter och spelar CS. Typ någon är skitarg på honom och han bara oh, sorry sorry, my cat had poop in his fur. Alltså jag orkar inte. Ja, Siri är ren nu i alla fall. Alltså jag tror nu jag ska smörja in mig med lite brun utan solen då. Det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Glöm inte att lämna en kommentar innan ni lämnar videon. Ni har det så jättebra, så ses vi i nästa video.